Då så, då återstår det bara för oss att runda av den här kvällen tillsammans. Tusen tack för att jag kom. För att jag har kommit. Det här har varit hennes musik och resor. Och nu kommer fanbollen att tåga ut och det gör det tills ett signal som vi har fått av Ivar Friberg. Ni som vill höra den här musikåret igen gör det lämpligen antingen söndag den 10 december och vi har julkonsert i Eslövs kyrka klockan 18:00. Eller så lyssnar ni på oss tisdag därpå den 12 december klockan 19:30 i Johannes kyrka. Där finns det nätet också om vi söker på henne som psykologiska. Så har vi två stycken julkonsert. En mäster och en egen julkonsert. Så 10 december och 12 december kan vi notera i kalendern. Tusen tack för ikväll.